Vem är det? Goddag, Makari. Det är från slottet. Amsel skickade upp en korg med mat. Hon undrar hur du stod till. Den goda Amsel. Det är alldeles för snällt. Det blir gott för pojken min när han kommer hem. Men Makari ska också ha någonting. Jag kan nog göra ordningen smakbit på en tallrik. Det är ingen idé att försöka. Jag får upp allt igen. Det vore syndigt slöseri med gudagåvorna. Ja, men lite i alla fall. En äggula i en slick mjölk. Mats pojken ger mig det. Tacka mamsell som skickat med pojken min ägg så gott som varenda vecka. En dag var kon du. Vilken olycka. Mats pojken grät. Och jag grät. Det blir tommare och tommare för var dag. Äldsta barnen har farit till Amerika. Så snart far väl jag till himlen. Patron, han är alldeles bortkollrad av den där jäntungen. Ja, hon är söt. Söt? Vad är det för jävla kärringprat? Lättat upp ett och annat. Lättat upp? Det är hon som bestämmer på gården här. Snart ska han väl buga och bocka. Och ta emot order från henne istället för patron. Bocka väl inte ens för honom. En som spottar patron rakt i ansiktet. Ja, honom går det med gåvor till. Med patrons goda minne. Men man får en annan då? Nej. Ett rejält kokstryk. För sånt där gör man inte ostraffad sådär. Jag ska visa patron, ja. Det är ju sig, Ture. Var har vi Permans efterträdare någonstans? Ja, han är på högskullen. Ja, jag låter till mig. Jo, Lindgren, jag talade med doktor Löv igår. Vi får åka in till stan och hämta hem stackars Regina. Man kan inte göra mer för henne. Ja, herr patron. Så att Lindgren får se till att hon hämtas. Ja, herr patron. Goddag.
dem. Bäst du följer med mig. Vad ska det vara bra för? Du kan inte vara här ensam. Kan jag visst det. Linne talar om det för mor. Att jag var tjuv. Det tålde hon inte. Hon grät hela dagen och så dog hon. Hon är död. Jag ska döda den där skurken! Jag ska prata med patron. Men jag spottar ju på honom! Ja, men be om förlåtelse då. Det gör jag aldrig! Du kan inte vara här ensam. Kom så går vi. Om jag bara hade någonstans att ta vägen. Jag törs inte, jag stannar här. Men jag tycker om dig. Lämna mig fred, snälla patron. Nej, men Regina, lilla, vad? Jag har inte lust att hälsa på onkels pigor. Nej, men Regina, det här är ingen piga, det är Gunilla. Gunilla Beatrice Frederike, som så mirakulöst har kommit tillbaka till mig. Känner du inte igen när ni har ju träffats? Det kan jag inte minnas. Ja, det har ju mamsell i alla fall sagt. Ja, det... Bevars! Har onkel satt upp barnhem? Nej. Har onkel hela huset fullt av ungar? Ja. Så jag barn, nu kan ni springa in igen. Spring in. Men vad är det här nu då? Mats mor är död. Han kunde inte vara där uppe ensam än. Så var det ett par saker han ville reda upp. Ja. Nalla, men säg vad det du har att säga så kan du gå sen. Han kan inte tala för gråtens skull. Han har ingenstans att ta vägen. Jaha. Kan han inte stanna här? Ja. Jag orkar inte höra den där ynkliga gråten. Så han får väl stanna här då tills vidare. Tack. Jag ser hur lätt det är att be om förlåtelse. Spring inte din väg! Jag sover i stallet! Patronskontor, det är en order. Släpp
Stäng fönstret! Stäng fönstret! Tyst! Om jag får besvär. Jaså, din gemene kylstryker har framme! Att de här kylmar du själv här! Varsågod, snälla patron. Vi får tala oss vid senare, Regina. Här har sannoliken blivit nya tider. Hur är det med respekten, stackars onkel? Kom tillbaka allihopa! Ja, jag varnade herr patron för att låta en sån få stanna. Men nådig patron ville inte lyssna på mig den gången. Det är inte roligt för hedligt folk att ha en tjuv ibland sig. Och ni ska ju inte behöva lida för att jag har gjort ett misstag. Så jag ska försöka att kompensera så gott jag kan. Hur mycket? 3 års besparing. Ja, men jag menar hur mycket? Vi har väl 75 kronor, 100, hur mycket har de sparat? 80. 80. 80. Smyckena? Ja, vi får väl skicka efter länsman då. Och rättare Lindgren ser till att ordna en ordentlig skallgång efter pojken. Ja, herr patron. Tack, herr patron. Det var alldeles för mycket. Nej, men annars har väl 80? Jo. Ja, vad då? Jo, det är 80 kronor. Ja, det blir inte för mycket. Nej, tack, herr patron. Nej. Skogen. Letar efter dig. Men jag letar efter Mats.
Vet var han finns? Va? Gå hem med er. Det är snart mörkt. Vi var ju bara ute och letade. Lägger ni inte i det här? Nej då. Vi var värre med er redan omkring i skogen här. Han är inte här. Tyst. Vad ser du sen? Var någonstans? Jag säger inget. Men lada. Jag ska hjälpa dig. Du är inte som de andra. Jag vet att du har ett gott hjärta. Onkel sa att du ville bli präst. Ja. Ska du bli det? Du vet vem som är god och vem som är illasinnad. Tycker du om mig? Jag står inte ut längre! Jag kom där. Lilla Rydö skulle ha pengar av mig också. Jag hade betalt ingen skatt. Det är inte bara på sitt del att kararna samlas här 8 mobilning. 8-0, ja. Säg det nu då. I huren stallet. Vem? Mats! Jag har ingen aning om. Du ropar ju på honom. Nej. Du ska få en gång. Var så säker. Sök igenom parken! Ditåt! Gunilla! Lillunge! Loke! Kom! Kom så, lillunge! Jaså, du har hittat mina stövlar nu! Och vad säger du om den här då? Jag kan lyssna. Så. Tack, min lilla vän. Ja, nej, låt henne vara. Kom. Sostatina morfar, precis som Gulla. Ja. Var har du varit, Gunilla? Jag med barnen i skolan. Ja. Längtar du dit? Nej då. Det morfar lär mig kan man inte lära sig i skolan. Nej. Nej, men sitter du där? Borde du inte ha frågat morfar om lov först? Ja, morfar. Nej, men kära barn. Vad tar du dig till? Nej, men låt henne vara. Tack, morfar. Läggdags.
Johannes, jag vill gå och lägga mig. Jag kommer. Fönstret borta vid köksgången. Gud, vad här är kvavt! Jag kommer. Vem var det du pratade med? Ingen. Hallå. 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 Sök! Bara jag. Hur är det? Det är väl som det är. Jag kan inte ligga här längre. Jag måste ge mig iväg. Vart då? Det är inte lika bra att du stiger fram och gör dig fri från alla beskyllningar. Sanningen måste ju segra till sist. Till sist, ja. Till sist när man har suttit i fängelse några år. Och när de nästan slagit ihjäl en. Då kanske... Jag vill inte fånga som någon råtta i någon fälla. Adjö då, och tack. Thank you.